tidigare idag sprang vi förbi Coolmasters bås på Computex 2012 och de sa genast, spring upp till vårt mötesrum istället, för där har vi samlat alla nya produkter, ni kan gå igenom det i en lugn miljö och ni kan prata med någon som vet vad de snackar om. Så nu har vi gjort det, fått se lite nya produkter, och det är inte jättemycket nytt egentligen för liksom entusiastmarknaden, alltså chassin och kylare och sådär, utan det är mycket gammalt som visas upp, men det är några små grejer som är nya då. De visar upp till Silencio 650 som precis har lanserats. Vi har fått ett exemplar till kontoret också, så vi ska recensera det alldeles snart. Så fort vi kommer hem från Taiwan helt enkelt. Mer intressant däremot var deras Elite 120 som är ett mini-ITX-chassi med plats för långa grafikkort, fullstora nätdag. Ja, det verkar vara lite trend nu att köra det här lite mer högpresterande mini-ITX-stuket. Det gillar vi, så det blir väldigt spännande att få kika på det när det lanseras i framtiden. Vidare så visar de upp sina TPC-kylare, de här med Vapor Chamber som vi kollade på Cebit. De har nu lanserats och säljs i butik. Jag har inte sett dem själv i butik, men enligt deras representant så finns de att köpa nu. Det handlar om TPC 812 som är den stora modellen, och så har de även gjort en nedskalad mindre modell som heter 612 också. Annars så ligger fokus från Coolmas och många andra då på att skifta över mot gamingmarknaden, till exempel deras CM Storm lineup med olika tangentbord, headsets och sånt. Sen har de även en hel mobildivision där man håller på med skal till iPads, olika dockningsstationer, laptopkylare. Helt enkelt produkter som ger lite mer marginal och lite mer mainstream. För enligt Coolmas själva då så håller hela den här do-it-yourself-marknaden på att stagnera lite, och det verkar vara det stora temat här på mässan, att skifta bort från komponenter, gå lite mer mainstream, och det är ju lite tråkigt att höra för oss som är lite mer komponentinriktade. Vi fick även springa in ett litet NDA-rum här bakom som vi inte får prata om, men det är i alla fall kul att se att det händer lite nytt från Coolmaster också, även lite nya prototyper både när det gäller chassin då och CPU-kylare. Så förhoppningsvis ännu mer från Coolmaster framöver, men just nu inte så här jättemycket nytt här.